Hej och välkommen till Leijs Busenklas uppskola. Ska ta er med på en resa på vårt nybyggda OVC som vi håller på och bygger just här. Och där ska jag berätta om vilka olika saker ni kommer få slänga framöver och vad ni inte kommer att få slänga framöver också. Vilket blir några saker. Häng med! Vad är det då? Ja, det kan vara olja, det kan vara färg, lösningsmedel, kvicksilver i lysrör, farligt avfall, bilbatterier och så vidare. Här är det viktigt att allt farligt avfall från hushållen verkligen hamnar här på miljöstation och inte någon annanstans. Skulle det vara en olycka framme när ni är här? Om personalen inte råkar till att vara i närheten så kan det finnas skäl att veta det här. Står en gummimatta där och skulle det råka till att bli något spill, då kan man rulla ut den mattan här. Och lägga den över det avloppet så förhindrar man att det åker vidare. Så, nu vet ni det om farligt avfall.